Glacius och Dampier, va? Ja, nej, Klangspott alltså. Ja. De är tre bottas. Mm. Ja, om du ska fråga om du får gå topp typ. Då kommer de han bara port efter. Ja, sen. Vad är det för scarf då? Sådär. Jag borde chilla. Nu lär de ju inte. Nu är jag fucked dock. Bra Oskar. Jag tankar, jag får köra. Fortsätter. Akta Devo, akta Devo. Jag vet inte. Där. Nej, skitsa. Ta tornen nu. Tack Jonas. Vill du döda han? Vill du döda han? Ja. Jag är fan låg så jag kan ta ganska mycket på honom. Jag löper. Åh god. Nej. Aktivera. Teleporta bort kanske Jonas. Porta bort. Ja, det är 36. Just det. Jag portar. Gör det. Ja, gör det. Ta topprunda. Ja, vad lagarna. In nu visst. Åh, jag träffar dem. Oh, humiliation! Jag har ingen ult då, men jag antar att vi tar dem ändå. Och fy fan, kör, de är på här. Ja, de har wards på mig. Tar du Jonas? Hur fan kunde jag komma åt det här hållet? Oj. Vad drar du för? Jag såg inte din ulti! Okej, jag satte den ju fan på dig. Jag kollade ju... Ja, vänner då. Åh, jag kommer att vara väldigt... Prudy! Sorry, Prudy! Sorry, Prudy! I'm running towards you, man! Bra! Jag vet inte hur det är. Oj, fuck, så missar jag. De är sugna på mig, alltså. Jag kommer. Jag jobbar. Oj. Sorry. Där har du Jonas. Sopa. Pusha mig, låt dem pusha mig. Gå till. Kolla det här hörni. Här, det var här. Jag tror kolla på den. Oj, KS pruttig. Go for one of them, please. Hockan. Nej, det var post. Var det prick? Det måste vara prick. Nej, det var post. Och post, fan. Betting! Slam. Ah, damn. Oh jävlar, I got caught. Har den på mig nu då? Nej! Jag kör här. Team, här! Give us a quad, bruh. Hello?
he's going! He's going. Nej! Det var ju han! Vadå? Har du ult och grejer eller? Och han drog precis sin spell. Va? Ja, han drog Clank's buyback. Här. Oj. Aj, jag blir matchad. Nu åker vi! Jag är inte där, Jon. Sorry. Jag inte jag så mycket. Nej, ge mig handen åtminstone. Han byter slott nu. Helt rätt. Fans. Jag tapar den här, ja. Han dog inte. Team kan döda. Godmorgon, jag fick en fine. Får du en kär på? Ja, aha. Åh! Fuck. Aj. Woho! Oj! Åh, det var... En till. Portar, kom! Jag tror han portar där inne. Eller har han en PK? Nej, han har invis här, ägare. Ja, han har invis. Oj, jag ser det på port. Fan, jag brände min bomb. Jag dödade Clank som så. Border out, out. Eller? Ja. Har vi ägare här, eller är det? Ja, jag har. Men jag är inte vet. Nej. Var kan du orden? Här! Åh, snyggt! Det är GG. Jag har ingen dubbel ult. Det gick ändå. Jag kör på han med. Att Will is a face. Ja, okej. Okay. Ultraroska. Var någon där uppe, eller? Ja, det var. Hej, döda han! Tur. Nice. Åh! Nej! Det gjorde han. Alltså. Jag har allt igen, Det var bara kör. Ja, jag tyckte jag såg flera i... Om du får nice läge, jag kör. Vadå, vi fick ju fan Clanks. Tokfört. Oj. Hjälp. Tänk om... Jag har dem här upp. Kom ihåg. Gör det, käka den kanske. Försöka hocken bara. Jag vet inte, jävlar. Du får inte göra. Men fan! Låsta mig. Sorry. You got it. De dog så jävla fort. Jag kan hoppa in om två. Ja, jag är på. Är du med eller? Ja, jag höll igen. Nej gud, kör. Oh. Ofta jag dog. Lägger ögat där va? Alltså att jag dör. Det är så dåligt att... What? Vad är det inte killen? Fick det här lite. Dör av Odo! Nyx, det var Oskar. Dev! Oskar! Jag kan få Clanks. Nej. Jag är sån här där uppe. Ja, kom. Oj. Fan vad jag tar skada av tonen. Ja. Jag fattar inte, varför Polly? Varför dödar han inte för? Nej, jag fattar inte heller. Med Jolten. Ja, ni vet ju alla vem som får den där.